5388. 5300. Ursäkta mig. Ursäkta. 5300. Ursäkta mig. Okej. Välkommen till sifferverkstan. Här har vi alla 10 siffror och med dem kan vi mäcka ihop vilket tal som helst. Jag behöver inga tal. Vill bara låna något och bryta upp den här med. Bryta upp en kassaskåpsdörr? Som en tjuv menar du? Nej, jag kommer bara inte ihåg vad det är för kod. Men inte ska du bryta upp det fina skåpet. Vi hjälper dig med koden. Bra idé, det är min kusin det. Kommer du ihåg någon av siffrorna? De här tog jag också. Största möjliga tal av de här siffrorna ska vara rätt kod. Men jag har lite brådis. Ja, då ska vi se. 1, 2 och 7. Största möjliga tal, säger du. Då får vi tänka. Alltså, om jag får låna ett verktyg. Eller, tänk, 100-tal, 10-tal och 1-tal. Då skulle det bli 100-tal, 2-10-tal och 7-1-tal. Va? Alltså, 127. Det är stort. Är det koden, tror ni? Frågan är om det är största möjliga tal. Eller så tänker vi så här. 200-tal, 7-10-tal och 1-1-tal, 271. Stort tal. Men det är nog inte störst. Skynda er nu. Eller så här. Man tar 7. Eller så kan man ta 7. Lugn nu. Lugn. Lugn. Va? Ja, 700-tal, 2-10-tal och 1-1-tal. Största möjliga talet. Och det var det som var koden. En nolla. Ett kassaskåp fyllt med ingenting. Wow! Nu snackar vi största möjliga tal. 7000-tal, 200-tal, 1-10-tal och 0-1-tal. 7210! Hallå, du, ditt tal, jättestort! Mattepolisen! Släpp mig! Ponykalkyl, inte du igen. Jag vill anmäla den här gynnaren. Jag hade ett större tal, sen kom den här busen. Och nu har jag bara 120. Vilket tal är det frågan om? Ja, det var helt säkert större i alla fall. Jag är lika med oskyldig. Vad har vi här då? Det här? Ja, fram. Det här är mitt eget tal. Det är talet 19. Inte alls ett sånt där stort och fint tal som ni pratar om. Vi har en beprövad polisiär teknik som vi använder vid såna här tillfällen. Den kallas... addition. Oj, addition. Ja, ett litet ögonblick. Så där. Hit. Loss. Så. Nej, det ska vara så. Och nu så kan du bara addera här. Så kommer den här gåtan att få sin läsning. Oj, oj, oj. Ja, det är ju bara att då att man... ja. Va? Addera då? Ja, jag tänkte precis säga det. Addera. Entalen först. Till höger där. 0 plus 9. 9? Ja, 9. Så. Och så 10-talen. 2 10-tal plus 1 10-tal. Ja. 3 10-tal. Boom! Yes! Ja, självklart. 100-tal. 1. Ja. Jag tänkte precis säga det. 100-tal. 3 10-tal och 9 1-tal. 139. Ja, det är mitt stora fina tal. Tack snälla ni för hjälpen. Hur kan jag belöna er? Ah, det var ingenting. Ingenting? Okej. Ingenting?
Jag har en mycket större belöning. Verkligen? Ja, visst. Ett eget hotellrum. Utsikt. Åh, så trevligt det låter. Sifferverkstan. Välkommen till Sifferverkstan. Här har vi alla 10 siffror och med dem kan vi mäcka ihop vilket tal som helst. Ni måste hjälpa mig. Jag flyger, förlåt. Va? Jag blir utskrattad av de andra piloterna. En 8. Ja, 8 meter. Det är inte rimligt. Det är alldeles för lågt och det är ju farligt också. Ja, du kan ju kapa trädtopparna om du flyger så lågt. Eller flyga in i någon jättelång person. Nej, ingen person är 8 meter. Det är inte rimligt. Nej, det är sant. Nej. Vi har precis det du vill ha. Ja. Ja. En 8 och en 0. 80 meter. Det är fortfarande för lågt. Jag måste högre upp. Jag hämtar 0 till. 800 meter. Högre. Mycket högre. En 0 till. Okej, här kommer 0 nummer 3. Sådär. En 8 och 3 nollor, det blir 8000 meter. Det är högt. Det är en högst rimlig höjd för ett flygplan. Mm. Jag vill flyga högst av alla piloter. Ge mig alla nollor ni har i hela verkstaden. Är du verkligen säker? Kunden har alltid rätt, Desi. Oj, oj, oj. Du är en riktig våghals, du. Alla andra piloter kommer att bli gröna av avundsjuka. Det blir högt det här. Äntligen. Hopp. 800 000 miljarder meter. Det är långt bortom månen och förbi solen. Det är ju inte rimligt. Nej. Redo för start. Ut i rymden. Det hade man inte trott. Jo då. Fullt rimligt. Räknebageriet. 8. Manöver! Hej. Eller god dag. Bulino är hemma och vilar. Japp. Hemma och jäser. Degar. Jag vill ha 10 bullar, tack! Ja, det ska bli. Vad är det frågan om? Detta är ju inte 10 bullar. Nej, det är 20 bullar. Det är dubbeldagen idag. 2 × 10 är lika med 20. Vad är det för trams? Så vad skulle ha hänt då om jag hade sagt att det skulle vara 20 bullar då? Då får du 40 bullar. Trevlig dubbeldag. 40 bullar? Som jag skulle sagt att jag vill ha 40 bullar då? Grattis på dubbeldagen. Här har du 80 bullar. 2 × 40 är lika med 80. Ny order. Jag vill ha 5 bullar. 5? 5 bullar är jag! Två gånger 5 är lika med 10. Ha! Det visste jag väl. Dubbelt så mycket är när man lägger till lika mycket som man redan har. Rätt uppfattat, general. Jag tror vi bjuder på en uträkning. Vad sägs? Åh, gärna! 2 × 5 är lika med 10. 2 × 5 är lika med 10. 10! Lika mycket som jag ville ha från början. Mig lurar du inte.
Ska det vara en påse? Ja, tack. Lottepolisen! Släpp ut mig! Det är ju dubbeldagen idag. Ja, då tycker jag att jag borde få komma ut dubbelt så fort. Men du fick ju dubbelt så mycket kolpudding till lunch. Apropå kolpudding så måste jag... Ursäkta. Oj, oj, oj. Hallå? Hej. Tjena. Jag hittade den här i en tjuvgömma. Den är stulen. Min gamla 500. Va? Din gamla 500? Va? Nej. Fin, fin gammal 500, menar jag. Ja. Och så är det dubbeldagen idag. Vad betyder det? Ja, det betyder att man tar allting två gånger. Två gånger 500 är lika med 1000. Tänk när jag säger till polischefen att jag har beslagtagit det stulna talet 1000. Du kanske ska gå och berätta för din chef nu på en gång. Men om man tar 2 gånger 1000, vad blir det? Och det vågar man inte ens tänka på. Det är jättesvårt. Nej, det är inte svårt. 2 gånger 1000 är lika med... 2000! 2000! Fattar du vilket stort tal det är? Jag kommer hamna i tidningen. Tack för hjälpen. Jag måste gå och berätta för polischefen nu med en gång. Vakta den där. Vad händer här? Inget. Har du stulit min polismössa? Och vad är det här? Jag vänder ryggen till en sekund. Då lyckas du rymma och stjäla talet 2000. Men nu är du fast. Vet du vad det är för dag idag? Dubbeldagen. Mm. 2 gånger 2000. Det är 4000. 4000 dagar i fängelse. Sifferverkstan. Hallå där. Välkommen till Sifferverkstan. Här har vi alla 10 siffror och med dem kan vi mäcka ihop vilket tal som helst. Jag vill inte ha något tal. Jag behöver ett jobb. Det är ingen som vill se på trollerikonsten nu för tiden. Trolleri? Jag älskar trolleri. Gör du? Titta här. Ingenting där och ingenting där. Så. Och sen tar jag fram en kub och det är ett ental, eller hur? Mm. Och sen släpper jag bara ner det så. 1, 2, 3. Låt det magiska ske. Och vad har vi här? En kanin! Nej. Nej, men då har jag en annan grej här. Så här har vi ett ental. 1, 2, 3. Låt det magiska ske. Och vad har vi här då? En blomma! Nu måste jag nog gå tillbaka till mitt jobb här. Du gillar det inte heller. Ingen gillar detta. Mina trollerikonster, de är helt meningslösa. Mitt liv, det är helt meningslöst. Jag kan lika väl lämna mina ental här och gå. Nej, men det är bara det att det är inte superroligt när man trollar fram en kanin av ett ental. Eller en blomma av ett ental. Får jag låna hatten? Ja, gör det nu om du är så himla duktig. Här, lägger jag ner 10 ental. 1, 2, 3. Låt det magiska ske. Och så plockar jag fram 1 tiotal. 10 ental är 1 tiotal.
magiskt? Ja, det är väl inte så magiskt, det är mer matematiskt. Kolla här. Ett tiotal. Är tio ental. Men... vad gör du nu? Tio. Tjugo. Trettio. Fyrtio. Femtio. Sextio. Sjuttio. Åttio. Nittio. Ett hundra. Får jag? Ja. Ett, två, tre. Låt det matematiska ske. Tio tiotal är ett hundratal. Imponerande. Ge plats på scen för den store Enrique. Räknebageriet. Välkommen till Räknebageri 1. Färska och korrekta uträkningar varje dag. Ja, men vad är det som luktar här? Vad var det för uträkning du hade beställt? Jag vill att alla ska ha 5 bullar var i laget, va? Och vi är 6 stycken. Multiplikation alltså. 6 gånger 5. Kan du ordna det? Absolut. Ni ska ha 5 bullar var. Och ni är 6 spelare i laget. Så. Vi tar alltså 5. 6 gånger 5. 10, 15, 20, 25, 30. Det blir 30. Brända bullar. Ja, 6 gånger 5 är lika med 30. Mycket välkräddade bullar. Ja, man skulle inte kunna få en uträkning istället då? Inga problem. Sex gånger fem är lika med 30. 6 gånger 5 är lika med 30. En färsk och korrekt och lite bränd uträkning. Mycket bränd uträkning. Ta uträkningen. Hejdå. Du får de fina bullarna på köpet. Alla i laget kommer att älska dem, jag lovar. Nej. Jo. Okej. Okay. Gör du? Igen! Vilka bullar du har gjort, vet du? Visst är jag bra på baka? Troligt alltså. Hey! Bravo! Avrundning, närmsta tiotal. Korrekt! Sifferverkstan! Köp några tavlor! Femrand, här är en stor beundrare. Tack. Alla odödliga konstverk som ni har målat. Siffror i solnedgång. Gråtande ettor. Det var min storhetstid. Sen började jag måla en helt ny typ av konst. Och nu vill inte någon köpa mina tavlor längre. Vad är det för tavlor då? Det är det senaste inom modern konst. Avrundningar. Jag älskar avrundningar. De är jämna och fina. Får man köpa en? Jag ångrar mig nog. Men den här då? Se, vilka perfekta, runda, fina linjer. Avrundningar ser inte ut sådär. Vad förstår ni om konst? Avrundningar handlar inte om siffrornas form, det handlar om talet. Vä? Du ska avrunda talet. Till närmsta tiotal, eller hundratal, eller tusental.
avrunda ner till närmsta hundratal. Ett hundra? Det är talet som ska avrundas. Mm-hmm. Avrunda upp till närmsta tiotal. Nej. 90. Estetiskt, matematiskt. Avrundat. Avrunda upp och avrunda ner. Vi byter. Jag tar dem här. Behåll tavlorna. Omoderna, exakta tål. Det är en äkta Fembrant. Odessi som tycker så mycket om exakta tal. Mattepolisen! Jag är oskyldig! Erkänn! Jag är oskyldig! Det kanske inte var hon. Vi vet att talet 119 är stulet. Vi vet också att tjuven tappade talet 116 på brottsplatsen. En klantig tjuv. Och nu måste vi ta reda på vad det är vi letar efter. Exakt. Vad är det vi letar efter? Vad är det vi letar efter? Vad är det vi letar efter? Vad är det vi efter? Differensen. Ni letar efter differensen mellan 119 och 116. Lilla vän. Låt oss sköta vårt jobb, lilla vän. 119 minus 116. Du ska alltså dra 116 från 119. Exakt. Jag ska med hjälp av subtraktion få fram det som vi alla redan vet. Bevis på att det är du som är tjuven. Jag börjar räkna. 1, 2, 3, 4. Tyst! Stör honom inte. Han är från polisens subtraktionstekniska avdelning. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Då kanske det är bättre att göra så här. Exakt. Så. Men... Eller? Nej, jag klarar det inte. Vi måste räkna upp. Va? Va? Räkna upp! Jag tror inte du förstår vad vi håller på med. 119 minus 116. Räkna upp. 116, 117, 118, 119. 1, 2, 3, 3. 117, 118, 119. 3. Differensen är 3. Differensen är... Får jag låna den där glaset? Ja? Nej, vänta lite. Differensen är 3! Oh. Välkommen till fängelset. Mina glasögon. Ta med inga glasögon. Sifferverkstan. Välkommen till Sifferverkstan. Här har vi alla 10 siffror och med dem kan vi mäcka ihop vilket tal som helst. Jag skulle vilja byta in den här tyngden mot en annan. Jaha, den är för tung. Ja, 80 kilo, det är ganska mycket det. Shh. Nej. Det är snarare så att den inte är tillräckligt snygg. Ja, jag förstår. Det behöver du inte skämmas för att du är svag! Vi förstår precis. Vi har snyggare. Men tyvärr har vi bara en tyngd som är hälften så tung. Hälften så tar jag. Inte för att det behövs, men... Okej. Okay. Yeah. Hälften av 80 är 40. Ja. Visst. Den känns fortfarande alldeles för... inte så snygg. Hälften igen, Desi. Aha, nu fattar jag. Då provar vi en ny. Jag tror att vi har en som ser mycket bättre ut. Snyggare. Precis. Bra, Desi. Titta. Hälften av 40 är 20. Håll till godo.
den var direkt ful faktiskt. Usch. Vad tror du om den här? 10 kilo. Hälften av 20 kilo. Ja. Den här tyckte jag om. Den var inte så oerhört tung. Ful, menar jag. Vet du vad? Jag tror faktiskt att vi har en som är ännu snyggare till dig inne på lagret. Eller hur, Primus? Ja. Den här är hälften så tung. Hälften av 10 är 5. Ja. Ja, men den här, den var verkligen snygg. Den här, den tar jag. Kan man lämna kvar sin gamla tyngd? Ja, visst. Ni får nog hyra en lyftkran. Den var snygg, den här. Wow, okej. Okay. Räknebageriet. Med de här vilken sekund som helst. Från divisionsakademin. Var inte orolig. Det kommer att gå jättebra. Ja, kanske. Professor Täljare. Välkommen. Här är er bakelsedivision som ni har beställt. 20 delat med 10 är lika med 2. Färskt och korrekt. Men är ni helt säker? Ja. Ingen vet någonting förrän det är vetenskapligt bevisat. Visst? Men det var det här jag var rädd för. Man ska inte vara rädd för vetenskapen, Bulino. Har vi möjligen 10 bakelser och 20 jordgubbar? Ja. Division. När den är som mest intressant. Vi ska dela täljare 20 med nämnare 10. För att få fram rätt resultat ska vi fördela antalet jordgubbar på bakelserna. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton. 20. 20 delat med 10 är lika med 2. Så. Men har vi tillräckligt med vetenskapliga bevis? Ja. Nej. Jag känner mig fortfarande en aning tveksam. Om 20 delat på 10 verkligen är 2, då ska det vara 2. Nej, men 4. Snälla. 6. 8. 10. 12, 14, 16, 18, 20 jordgubbar. Din uträkning stämmer, Bulino. Ja, vilken tur. 20 delat med 10 är lika med 2. Ja. Färskt och korrekt som vanligt, Bulino. Ja. Så. Du, Bulino, det är väl ingen som vill ha dem där nu, va? Så som de ser ut. Nej. Så. En ära. Aha. Samma sak. Varje gång. 100 000! Delat med 10! 10 000! Delat med 10! 1 000! Delat med 10! 100! Delat med 10! 10! Delat med 10! 1! Sifferverkstan! Kolla! Division i nivån! Division, wow! Kolla! 100! 100! Hundra,
Det är bara för mycket. Jag skulle klara mig med hälften av 100. Eller helst ännu mindre. Det är så stort tal. Yeah, 100. Vi kan byta. Byta. Division. Nej. Kolla, 10 stycken talet 10. Cool. Vi dividerar. 100 delat på 10 är 10. Jag delar gärna med 10. Nej, men du, multiplikation. 10 gånger 10 är lika med 100. Fast det räcker med talet 10 för mig. Oh, tack och lov för division. Ska du inte ha de andra? Nej. Wow! En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, Segern. Välkomna till sifferverkstan. Jag vill ha 15. Okej. Bubbis vill ha 15, men vi ska dela på talet, för vi delar alltid lika. Ja, det blir svårt. Om ni ska dela på talet 15, då får du, Bubbis, ta 8. Och Tubbis. Tubbis, ja. Du får ta en 7, va? För 8 plus 7 är lika med 15. Nej, det går inte. Vi måste dela lika. Ja, men då får ni ta ett annat tal. Ett jämnt tal. 14 eller 16 till exempel. Men vi vill ha 15! Ja, men 15 är ett udda tal. Det är omöjligt att dela på 2 om ni vill ha hela tal. Går det att dela 15 lika på något annat sätt? Ja, om man delar det med 3. Då blir det 3 stycken talet 5. För 3 gånger 5 är lika med 15. Exakt. Tänker du som jag, Bubbis? Perfekt. Då kan vi 3 dela lika på 15. Frimus. Det går inte. Du får hitta Pubbis. Tubbis, Bubbis och Pubbis. Ja, det går bra. Först Jag kom först! Ha! 5. En tredjedel av 15. Mattepolisen. Okej, lyssna. Här är nya schemat. Chefen säger att vi ska dela upp dagarna lika. Hur många dagar är det? 24 dagar som ska delas lika och vi är 2 personer. Oj, oj, oj. 24 är täljaren. Delat med nämnaren 2 är lika med... Är lika med... 12, kvoten är 12! 12 skulle jag säga. Precis vad jag tänkte. 12. Mm. 12. Vem orkar jobba i 12 dagar? Om ni skulle vara 3 som jobbade istället, då skulle ni få jobba mycket färre dagar om ni delar lika. Hur tänker de nu? Då skulle ni dela 24 dagar med 3 istället. Testa. Täljaren 24.
delat med nämnaren 3 är lika med... Använd multiplikation, vet jag. När det är division. Japp. 3 multiplicerat med vad är lika med 24? Exakt. 3 multiplicerat med vad är lika med 24? Tänk. 8. Kvoten är 8. Hur kan du vara så säker på det? 24 delat med 3 är lika med 8. 3 gånger 8 är lika med 24. Ja, det stämmer. Men det spelar ju ingen roll. Vi är ju bara 2 poliser. Vem skulle dela på jobbet? Du är ju ändå här hela dagarna. Då skulle du ju lika gärna kunna jobba när du ändå är här. Åh, vilken bra idé. Jag gör det. Men, vad snällt. Ja. Kom och lås upp här bara. Jag kan ta första passet. Vilken otrolig hedersknyffel, va? Vi ses om 8 dagar. Räkna med det. Jag bjuder på första omgången. Ja, det gör jag.